Du säger under finalen att det var en distrikt som det skulle vinna. Det Jack Eisen, men var det här jag vantade? Jag hade vi blev sån klockar där jag bara det som började att det var där fyllde så väl vi och vi stod vid vägen och ja, då var det själva klara alltid. Det verkar som det hade nog så trubbelt jag få docka färra tycker jag spel. Ja, det kort som helt alltid det kort för sånt nästan jag Atlantisten. Vi fick det inte flow i spelet alltså. Ja. Det är ganska skurst det var man vi är kanske löjligt för säkert nu. Ja. Jag hade det ordentligt. Alltså man är fast upp jag viken att det är synd riktigt att man kommer för upp här det som man nöjer. Så får man kanske in och så blir man så klackar där vi. Det är faktiskt spelar också väl och där skårar det kvar för det. På ett orange stage och åtta stage tar Richard det kan 5 6 mål prata om. Var det då 100% säker ja nu var det hemma. Alltså personligen så följde det ja. Det var som om nu kommer där snarare alltså. Det är alltid tungt att vara 18 för vi får det 6 mål. Så är det alltid riktigt om man tror att det. Och nu då var det saved, nu var det nytt steg. Att det var till Locknar om några år. Ja, norsk nu vunnit det 11 för nära. Så vi har vunnit det 50 satte vi. Så, vad tror du? Då är morgon en gång.